Ja, hallå, då är vi direkt inne från Katanacken. Kämpefin tur. Här kan du också se lite runt här. Jag har ingen telefon till en här som får en telefonsamtal. Här är ganska god utsikt nedover mot Olderdalen. På den sidan här så har vi då bregen bakom här, Justerdalsbregen, som går rätt upp med Slingsbyvarden lika uppanför här då. Så här är bra med folk idag och det är kämpefint väder.